Jag bara ställer mig till ditt förfogande. Jag ber om blodets beskydd för dig. Jag ber att ditt rike blir utbrett överallt jag går fram. Fader, jag ber att du talar på det sättet som du vill nu på detta möte. I Jesu namn. Amen. Jag har en bok här. Kanske. Ja, jag ska väl ta glasögonen så jag ser bättre ut. Jag brukar alltid börja med andra krönikeboken, 16 kapitel 9 versen. Och jag tar det lite grann ut direkt i huvudet. Det står det så här: Guds ögon far över hela jorden. Och när jag läser sånt där, då brukar jag fråga, men varför då? Jo, Gud vill se hur ditt hjärta ser ut. Hur hängiven du är. Och om du är hängiven och ditt hjärta är för Gud, då kommer Gud med sin kraft. Och vi behöver alla den kraften som Gud ger för att vi ska orka med det här livet. Och då är det så här att Matteus 5 kapitlet 8 versen, där står det så här: Saliga är de renhjärtade, ty de skola se Gud. Och en vers, vi sjunger ju ofta så här att Gud, vi vill se dig, vi vill höra din stämma. Men så sjunger vi en motsatt sång: vi varken hör eller ser dig. Den sången ska vi sluta att sjunga. För om vi sjunger att vi varken ser eller hör Gud, då blir det så. Utan det är bättre att vi sjunger de sångerna där vi ser och hör det. Vi vill se och höra det, Gud. Sen finns det en vers till där i Matteus 5 och 6 då. Saliga är de som hungrar efter... det står så här. En gång till. Saliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet, ty de ska bli mättade. Vad menas med det? Jo, du är salig om du längtar, försöker få tag i det som Gud har. Vi läser i Bibeln jättemycket olika saker, men då frågar vi oss, har vi det? Och så läser vi då att Petrus, jag tror det var Johannes, de gick upp till templet och där satt en lamman och räckte fram sin bössa. Och så säger Petrus, guld och silver har vi inte, men det jag har, det ger jag dig. Vad var det han hade? Jo, i Jesu Kristi Nazarens namn, stå upp, och den lame reste sig upp. Vi måste fråga oss ibland, vad har vi? Och jag har hört predikan, och vi kommer så till kort. Och vi klarar ingenting. Vi är bara strå, vi är bara halm. Och så säger Gud att vi är hans barn. Och när vi blir frälsta kommer Jesus att flytta in i oss. Och så ber vi den heliga ande, han flyttar också in i oss. Och så säger då Guds ord att våran kropp är ett tempel för den levande guden. Treenigheten i delar finns i varenda av oss som är kristna. Och då frågar man sig, varför händer det så lite? Tidigare när jag gick till andra kyrkor så var jag lite förvånad över att ordet inte var så viktigt, utan det var mycket berättelse om saker och ting som hände i världen. Jag är glad att vi har ordet och Jesus Kristus väldigt starkt i den här församlingen. Men det fattas någonting. Jag tänker ibland tillbaka när pingstdagen var. Och de där 120 stycken fick den heliga ande över sig. Och eldstunga och så vidare. De var ju inte brinnande mer än kanske en stund där inne. För att det står inte någonstans att de gick omkring med en eldsflamma på huvudet hela tiden där de gick. Utan det var bara ett tecken. Och vad hände sen? Jo, hela den världen blev frälst. Varför då? Jo, för att det var någon pastor som stod och läste en bok. Nej,
De praktiserade det Jesus gjorde. Vad gjorde Jesus? Han sa så här i Matteus 10 kapitlet, vers 1. Och det där gäller ju oss också. 10 kapitlet, vers 1. Det har vi där. Och han kallade till sig de 12. Ja, men det var ju lärjungarna det. Ja, men lärjungar, det är ju du och jag också. Och han gav dem makt över orena andar till att driva ut dem. Så också makt att bota all slags sjukdomar och all slags skröplighet. Ja, vi lever i en fallen värld. Allting ramlar neråt. När jag skulle ta när Helen frågade om jag kunde predika idag eftersom de är borta. Hoppas de har det bra där borta i Grekland. Och att de hittar Paulus fotspår. Jag tror de är lite utsuddade, men de kan ju ändå vara där och leta. Då hade jag 5-6 stycken olika ämnen att välja mellan. Det var om förlåtelse, det var om bön, det var om helande, det var om nådegåva och sådär. Och jag fick inget svar. Tänkte jag, okej då. I vanliga fall när jag lägger upp då och funderar, ska jag ta det, ska jag ta det ämnet, ska jag ta det. Då är det liksom att det var zoom och så vet jag, det är det här jag ska ta. Men jag fick ingenting. Men på natten så drömde jag, har berättat det för någon. På natten så drömde jag att jag var på ett möte. Det var bara några stycken människor som jag hade bett för där. Ingenting hände. Och så bad jag för en kille där som ingenting hände. Och då sa jag till Gud. Gud, om det inte händer någonting när jag ber, så kommer jag aldrig att be för någon mer. Och då hörde Gud mig. Och då sa han, gå fram till den där killen. Krama om honom får du se. Och när jag kramade om honom så kom Guds kraft så över mig. Jag bara stod och vibrerade och skakade. Och den personen också. Och sen kände jag Guds eld runt om oss båda. Och så säger Gud, släpp honom. Och han blev totalt helad. Både psykiskt, fysiskt och andligt. Och då visste jag, jag ska tala om helande. Men för att komma till helande så är det några saker i det här helandet också. Och jag måste berätta vad som hände med mig. För det börjar ju alltid någonstans. Och det har med kraftöverföringen att göra. Med helande men också med nådegåvor. När jag var 15 år så var vi... Jag var med missionskyrkan då på den tiden. Och då var vi till Åmåls missionskyrka. En pingst. Vi var 50-60 ungdomar. Och jag skulle sjunga solo. Och så kören skulle sjunga. Och så sjunger jag den här sången. Jag har valt att göra sällskap. Och så i texten. Jag ska bara läsa en text. Här jag vandrar som en pilgrim genom världens främlingsland. Ty jag har mitt rätta hemland bortom flodens mörka strand. Åh, jag såg en gång i anden himlens härlighet och glans. Sådan skönhet här på jorden aldrig fanns. Jag har valt att göra sällskap med Guds enkla vandringsmän. Det må kosta vad det vill, men jag vill hem till himlen. Det är längtan hem som driver mig. Jag vill stanna här, ty en främling här på jorden jag ju är. Jag hade sjungit alla de här verserna, så hör jag en röst. Och jag kände igen den för att jag hade hört Gud redan som 8-åring första gången. Och ännu mer sen när jag var 12 år. Och du som är barn och 12 och 15 och så, lyssna noga nu. Det är så här att Gud hör dina böner, men de måste komma ifrån hjärtat. Men då hörde jag en Gud, eller helig Andersson, sa till mig, Dietrich. Gå ner härifrån. Vi stod på estraden uppe. Du sjunger om någonting som du inte tror på eller har upplevt själv. Ni hörde att jag hade valt och jag hade sett i himlen. Jag hade inte sett någonting i himlen.
Och jag gick ner och satte mig. Och så kom då min ungdomsledare fram och sa till mig: Dietrich, det är två sånger till, gå upp och sjung. Nej, jag ska inte sjunga mer. Och eftersom det här var slutet på terminen så tog jag och... Ja, det var inte mer diskussion om det här. Men när hösten kom så frågade du den här ungdomsledaren som heter Sylvia. Hon var gift, hade två barn. Och hennes man heter Ingemar. Och så säger hon till mig, då vi börjar i augusti: Dietrich, ska inte du bli en kristen? Nej, så jag tror inte på det där som står i Bibeln. Ja, vad är det du inte tror på, sa hon. Och så gav hon mig sin Bibel. Visa mig det du inte tror på, sa hon. Och jag bläddrade, jag tyckte det var lite pinsamt. Jag kan inte hitta det jag inte tror på, sa jag. Jag hade ju inte läst Bibeln. Och då säger hon: jag tror att du är en ärlig kille. Gör så här, läs genom hela Nya Testamentet. Och så kommer till mig och talar om att du inte tror på det. Då ska jag respektera dig, sa hon. Ja, och jag typ vill ju komma undan igen. Och då så sa jag: men det är så mycket jag inte förstår. Och då säger hon: skriv upp allt du inte förstår så ska jag förklara det för dig. Och då tänkte jag att det är massvis med grejer hon aldrig kan förklara. Jag ska sätta henne på pottan. Hon kan inte förklara allting. Men det gjorde hon och hennes man. Och när jag hade kommit till apostlagärningarna så väcktes jag av Jesus som stod vid min säng. Och han gick ut och han kom tillbaka, så att det var två gånger han visade sig. Och sen åkte jag till Sylvia och hennes man. Och då frågade de mig: vill inte du vara en kristen? Jo, sa jag. Men jag tror inte på Jesus, sa jag. Ja, varför då? Ja, men han är jude. Ja, jag förstår ditt problem, sa hon. Du är född i Tyskland. Och judehatet som fanns i Tyskland, som sprider ut sig över hela världen nu, det är en andemakt. Tänk på det, att det är en andemakt som håller på med hela världen. Att judarna ska utrotas. Varför? Jo, för det är Guds egendomsfolk. Och du som är Kristi, välsigna Israel, för det är det Gud har sagt vi ska göra. Och då så sa du att: vill du komma till himlen? Ja, hemskt gärna. Ja, du måste ta emot Jesus. Och så la de sina händer på mina axlar och bad. Och jag bad om förlåtelse. Men jag har tänkt efter många gånger. Det hände någonting mer. Jag visste ingenting om andedop och sådana saker. Men det hände någonting. För att jag hade två händer på mina axlar i över 8 år. Och så fort jag gjorde någonting så var de där borta. Och så förlåt Gud, det var inte meningen. Så kom de tillbaka. Och under de här 8 åren var det mellan 50 och 60 personer som jag fick åka till. Och be för dem att de skulle bli frälsta. För det var det enda jag kunde. Var det enda jag hade lärt mig. För de sa till mig, pastorerna där, att om... Jag sa: vad är det för någonting? Det är någonting på mina axlar. Det är någonting. Och så hör jag Guds röst: ta det lugnt, du håller på att bli pingstvän, ta det lugnt. Prata inte om det, det kommer gå över. Om du kan hålla ut, du har ökenvandring nu 40 år, håller du ut, kanske du kommer till himlen. Men så står det ju faktiskt inte i Bibeln. Men de 50-60 personer fick jag be för. Till exempel så hörde jag Gud sa: åk dit. Och så åkte jag iväg då. Och så var det ett hus på något ställe. Ser du det gröna huset där borta? Ja, gå in där. Ja, men jag känner dem inte. Gå in där. Och varenda gång jag blev skickad sådär så ringde på. Det första de frågade: är du kristen? Ja, kom in och be. Det är någon som vill bli frälst här. Jag tror att det var den helige andes överföring. Och det är det som jag pratar också om med helandet. Sen har jag pratat väldigt mycket med Gud på nätterna och sånt där, och jag har frågat mig: varför händer det så lite i församlingar? Varför händer det? Vi läser om att det finns under, det finns befrielse, det finns massvis i Bibeln, men det fungerar inte i församlingen. Och de sista veckorna har Gud ganska tydligt talat om att det beror på handpåläggningen. Jaha, ska vi inte lägga händerna? Jo. Du som är hängiven kristen. Men i varje församling smyger sig in människor som inte är drivna av Guds ande utan av en annan ande. Och när de lägger händerna på, speciellt på hängivna kristna, då
då stagnerar deras kristna liv. Och det blir varken under eller tecken i församlingen. Om man då tänker tillbaka det som hände när väckelsen var och hela den dåvarande världen som vi säger och ända upp till Sverige, väckelse, människor blev helade, upprättade, befriade. Vad tog det vägen? Ja, det Gud kanske inte vill. Jo, Gud vill hela tiden. Det är vi som måste ställa oss till förfogande på ett nytt sätt med ett hängivet hjärta så vi får tag i det här. Jag kan ta lite exempel. Hans och Eja som ni känner, Sara och jag, vi var till Arken i Stockholm på, det var något möte där det skulle vara väldigt bra. Men när vi satt där så sa jag till Hans, det är något som inte stämmer. Ja, jag känner samma sak, sa han. Han som predikade var en från Amerika. Och sen så var det förbön och då sa vi testar det här. Och det var massvis med människor som gick fram. Och Sara och jag och Hans och Eja, vi gick fram. Då hade vi bett innan. Gud, om det inte stämmer det han säger, då får han inte lägga sina händer på oss. Och han började långt där borta och de föll allihopa. Så kom han till mig, tittade på mig, gick förbi. Tittade på Sara, gick förbi Hans, gick förbi Eja. Och nästa bad han för och de föll. Vi fick tecken ifrån Gud att allt är inte som vi tror från Gud. Därför måste vi ha urskiljningens nådegåva som talar om att det här är något skumt. Och hur känner man det? Jo, man känner att det är någonting som inte stämmer. Men för att komma till det här. Att jag tänker be för sjuka här ikväll. Och jag förväntar mig att det ska ske under också. Och då kan man ju fråga sig, hur kom det här för dig? Hur kom det igång? Jo, jag hade det redan då, men det svalnade av. Sen träffade jag Sara och upplevde hennes grundtro så starkt i förhållande till min som åkte upp och ner. För jag har ju fått lära mig att man är upp ibland och så är man ner ibland. Så upp ibland och ner ibland. Och då tänkte jag, det är något som inte stämmer. Även ni har hört det att ibland är det livet upp och ner. Nej. När jag började be om det här så sa Gud, nej, du ska inte gå upp och ner. Du ska gå sakta upp hela tiden. Hela tiden. Det ska inte vara någon jojo-kristen, utan hela tiden. Stadigt gå uppåt. Så du får tag i det som jag har i Bibeln. Och sen läste jag i Bibeln som förändrade mitt liv. Och där står det så här i Matteus 14, Johannes 14 kapitel. Jag ska läsa det. Johannes 14 kapitel 12 versen tror jag det är. Jag hoppar ända fram. Där har vi det. 14 och 12. Det står så här. Sannerligen säger jag er. Den som tror på mig, han ska också själv göra de gärningar som jag gör. Och ännu större än dessa ska han göra. Ty jag går till fadern och vad helst du ber fadern om i mitt namn, det ska jag göra. På det att fadern må bli förhärligad i sonen. Fantastiskt. Det måste ju vara Adam. Det är nog Sofie kanske. Eller också det Anneli. För det är alltid någon annan. För det står den. Och jag är inte den. Så jag tänkte att det är nog pastorn eller någon annan. Och så står det sanning säger jag. Den som tror på mig, han. Ja, det är ju den där andra personen. Tills att jag, när jag kom femte gången till samma ställe och läste. Då hörde jag Gud säga, Dietrich. Det här gäller dig. Nej, sa jag. Det här gäller någon annan, för jag är inte den. Då sa Gud, sätt in ditt eget namn. Och då satte jag in mitt eget namn. Och då började jag läsa. Sannerligen säger jag, Jesus, till dig, Dietrich. Du som tror på mig, du ska också själv göra de under som jag gör. Och ännu större än dessa ska du göra. Ty jag går till fadern och vad helst du ber om i mitt namn, det ska jag göra på det att fadern må bli välsignad. Då tänkte jag, men är det möjligt att jag ska göra det? Och då
hade vi två barn hemma, Elisabeth som var 4-5 och Fridrik som var 2-3 år. Och de var så förkylda. Och då sa jag till Sara, vi ber för dem. Om det inte fungerar, då är det ingen som ser det att det inte fungerar. Och vi bad för Elisabeth. Omedelbart var hon helad. Förkylningen direkt och feber, alltihop var försvann. Pang, bom. Och jag tänkte, ja, jag kommer på grejen. Och då hörde jag Gud säga, Dietrich, det är ingen grej. Utan det är en relation med mig som du ber utifrån. För att du ska få det du önskar. Relation med Gud som gör att det sker saker. Inte att man har kommit på en metod eller någonting. Så bad vi för Fridrik och det hände ingenting. Jag tänkte, vad är det för fel? Och då fick vi lära oss att det är inte att trycka på en knapp eller som en Aladdin-lampa eller någonting som brukar prata om. Utan, och sen kanske någon tänker, ja men Dietrich, du kan väl inte be för sjuka? Du som har problem med dina njurar och urinvägs och diskbråck och allt så på. Igår läste vi, jag tror det var brevet till andra brevet till Korintherna, där Paulus talar om hur många gånger han var slagen, 39 slag med piska, slagen med annat. Han blev misshandlad, han blev det och det och det. Tror ni att han var pigg när han kom upp och talade till församlingen? Nej. I den våndan, den smärta han hade i kroppen, så gjorde han ändå det som Gud sa att han skulle göra. Så tänk inte på det att ja, men han är sjuk. Jag överför inga sjukdomar, var inte orolig. Men om det nu blir så att någon går fram på ett möte och den som ni tar lätt möte ber för den och så kommer det andra och lägger händer på bakifrån och du inte vet vilka det är som lägger händerna på mig. Vad gör jag då? Det kan ju vara, för det har jag sett i andra församlingar när jag suttit på möte. Människor som är både drog- och alkoholpåverkade till och med. Och de går fram och lägger sina händer. Och en person i en församling som gick fram, han tittade på mig. Och så såg jag att det var en liten varelse som satt på hans axlar som skrattade åt mig. Och så hörde jag dem och sa, du kan ingenting göra. Och den här personen gick fram och la händerna på alla de som stod där framme som pastorn skulle be för. Förstår ni att då händer ju ingenting. Men om du ska gå fram och någon lägger händerna på som du inte vet vem det är, då kan du göra så här. Fader, jag tar bara emot dig från dig, Jesus och helig ande. Jag ber blodets beskydd i Jesu namn. Då är du beskyddad. Så att inte det negativa kan nå dig. Har du varit med om att under och hänt alltihopa? Jo, det hände en massa saker. Alldeles för många. Jag brukar inte prata om det. Men Gud sa att du ska berätta det här som du varit med om. Sen är det just det här med att läsa sannerligen säger att det står i pappret. Jo, en pastor i en församling predikade väldigt bra om helande och befrielse. Så gick jag fram till honom och sa, du, det var väldigt bra predikan, men fungerar det i ditt eget liv? Nej, det gör det inte, sa han. Ja, men sa jag, jag vill inte ha en pappers Jesus. Ja, vadå? Jag vill inte ha Jesus bara i teorin. För det står där, jag vill ha Jesus praktisk. Jag vill att det ska fungera. Och då var han lite arg på mig. Då får du väl leta då. Och jag tog honom på orden och jag började läsa Bibeln själv lite mer grundligt. Och bad, helig ande, det står att du är min lärare, du är min hjälpare, du är min advokat. Du ska visa mig och du ska påminna mig. Alltså kan du lära mig det som står i Bibeln. Det kan du också göra. Alla dessa villkor som står i Bibeln. Om du gör så här, då händer det här. Det är inte bara i Bibeln, utan om du tar det till dig, förlöser det i ditt liv, då får du det. Och då får du det också resultatet. Då var det ju så här att vi hade en bönegrupp i Storvik. Jag får berätta det här, de här båda personerna är döda. Vid 10-tiden på förmiddagen så kom en man
Han var ungefär 80 år, var med i vår bönegrupp. En väldigt gammal man. Jag var ju bara 40 år då på den tiden. Och så säger jag, du Dietrich, vi måste be. Min fru har fått en hjärtinfarkt och läkarna säger att hon inte överlever natten. Eftersom vi hade barn som då satt och hade frukost. Det var ju mitt i sommaren. Så gick vi ut i trädgården och satte oss i trädgårdsmöblerna och så bad. Och så säger jag, du, jag vill att du ska smörja henne med olja. Hon ligger på Sandvikens lasarett. Ja, men det har jag aldrig gjort förut. Förresten sa jag, du har en dotter som är pastor. Hon ska väl be. Och då så sa han, nej, jag vill att du ska gå ner till Logården. Det var alltså en ICA-handel där nere, eller Vivo. Och köp olja. Och så ses vi 14:30 på Sandvikens sjukhus. Ja, jag gick ju då och letade efter olivolja. Fanns inte. Det fanns solrosolja och majsolja. Men det var en liten flaska, det stod Johannesolja. Den tog jag då för jag tänkte, Johannes finns ju med i Bibeln. Och så åkte jag dit och då satt ju han i väntrummet där och hans dotter och man. Och så var det någon till, det var fyra personer. Och så säger jag till, ja men du som är pastor, du ska be för din dotter. Eller för din mamma. Nej, sa han, ber du. Ja men då går vi väl in då, sa jag. Nej, vi får inte gå in. Du får gå in ensam. Och då kom det en man och med sån där skärm och munskydd och grön mantel och sånt där. Men innan kan jag också säga att på vägen i korridoren, den var ju ganska bred på sjukhuset, så var det för mig ungefär precis att jag kunde tränga mig igenom. Så jag var redan svettig när jag kom fram. Inte av ansträngning, utan det var andligt motstånd. Och jag gick in där och så sa jag till henne, Gördes heter hon, Gördes Victor vill att jag ska be för det. Bra, sa hon. Hon hade slangar och grejer och så här. Och så sa jag, Gud, vad ska jag göra? Och nu var jag förvånad för vad Gud svarade. Han sa, befall hjärtinfarktsanden ur henne först. Och jag hade läst att det står om andemakt i Bibeln, men inte att det liksom var första gången. Och då sa jag till Gud, okej då. Jag bara helt plötsligt visste. Och jag sa till den här, medan jag höll i tanten här, i Jesu namn, du hjärtinfarktsande, jag befaller dig bort ut ur den här kvinnan. Och ner till dödsriket. Och jag förbjuder dig att komma tillbaka. I Jesu Kristi Nazarens namn. Är det färdigt nu, frågar jag Gud? Nej. Nu ska du be också att Jesus hela. Med sin helande balsam. Hela det som hjärtinfarktsanden har skadat. Ja, då gjorde jag det. Jesus kom nu med din helande balsam. Och hela det som hjärtinfarktsanden har skadat. Är det färdigt nu? Nej. Nu ska du be att den heliga ande tar den platsen där hjärtinfarktsanden var. Och då bad jag, heligande, fyll den här platsen där hjärtinfarktsanden var. Är det färdigt nu? Nej, nu kan du smörja henne med olja. Och jag tog fram den där flaskan och tänkte, nej. Hade det varit så att hon hade ont i knät, då hade jag ju dratt upp byxorna och börjat massera knät. För det står att man ska smörja den sjuke med olja. Och jag tänkte, jag kan inte smörja hennes bröst för att hjärtat sitter ju under bröstet. Jag sa, Gud, jag kan inte smörja hennes bröst. Och hjärtat sitter där. Och Gud skrattade. Du ska inte smörja. Du ska ta lite olja på ditt högra pekfinger. Och så ska du ta och göra ett kors i pannan. Och säga, i Faderns, Sonens och den heliga andens namn. Ja, är det färdigt nu? Nej, nu ska du göra med varje hand likadant. Jag smörjer dig i Faderns, Sonens och den heliga andens namn. Jag smörjer dig i Faderns, Sonens och den heliga andens namn. Är det färdigt nu, frågar Gud. Ja, nu är det färdigt. Nu kan du gå ut. Och då säger hon, varför ligger jag här? Vad ska jag svara, frågar Gud då. Då sa Gud, tala om för henne att jag har en uppgift för henne här. Och så gick jag ut därifrån. Ja, nu var jag plaskeblöt av svett. Och det var andligt alltså, att jag hade svettat. Så jag bara slet av dem. Hur är det med henne? Jag tror det är bättre, så jag. Och så rusade jag ut. Och när jag kom utanför sjukhuset sa jag, Gud, sa jag, vad är det här? Vad är det du har lurat in mig i? Dietrich, det här är bara början. Och sen dagen efteråt talar han om att läkaren är så förvånad. Hennes hjärtinfarkt har gått tillbaka så bra. Så hon imorgon ska ligga på allmän sal.
Och sen ringer han igen och talar om att jag ska åka dit med hennes bibel för att hon är så bra. Och hon ligger i mitten och en tant på ena sidan, en på andra sidan. Och så på natten och på torsdag morgon så ringer han då och talar om att hon på vid 9:30 tiden tog sin bibel och började läsa. Hon var en före detta pingstvän, så hon läste inte bara på, utan hon hoppade där den helige ande ledde henne. Och ungefär 45 minuter, en timme läste hon. Och så somnade de. Nästa morgon när hon vaknade så var tanten på hennes högra sida, hade dött. Och då sa hon, men Gud, hon är död. Ja, det var din uppgift här. Imorgon får du åka hem, sa Gud till henne. Och så tog de iväg henne och så kom läkarna och så sa han, ja, det har gått så bra med dig så att imorgon får du åka hem, säger läkarna. Sen var det på lördagen eller på söndagen och då frågade henne, Gördis, hur är det med dig? Har du fått några men av hjärtinfarkten? Ja, 2 stycken, men de är jättebra, sa hon. Ja, vadå bra? Så, ja, jag får hemtjänst 2 timmar, 2 gånger i veckan. Så jag behöver inte dammsuga, jag behöver inte putsa fönster eller någonting. Men jag är ju frisk, sa hon. Det var den första personen som jag riktigt fick be för. Och sen har det bara ramlat på. Och första steget när man ber för sjuka är väldigt lätt att det blir en metod. Ja, jag ser det att du haltar. Ska jag be för det? Och så ber man då. Ja, Jesus, hela det här benet. Och så är det färdigt. Men jag ser det finns ett annat steg också. Ett andra steg i det här med helande. Det är att du frågar den heliga ande som jag gjorde redan där. Och då visar han saker. Du kan se saker. Och ni har säkert hört att pastorer säger. Och jag har så ont i mitt vänstra knä. Är det någon här som har fel på sitt knä? Då ska jag be för dig. Varför? För Gud visar att hans knä som han inte har ont i helt plötsligt har ont. Då är det någon på mötet. Det kan vara så som den helige ande arbetar. Det har hänt flera gånger. Det var en kvinna som kom fram och ville ha förbön. Och så tog jag med hennes huvud så här. Varför det så berättar jag inte nu. Jag bad för henne och så backade jag lite grann. Och så fick jag se från hennes högra sida var det svart. Och så var det svart ner så här. Och då sa jag, du har urinvägsinfektion. Hur vet du det, sa hon. Jo, men jag ser det. Din njure är svart. Och så ser jag då njurledan ända ner är svart. Jag ska be för dig. Men du måste ändå gå till läkaren och kontrollera. Kanske du ändå behöver ha penicillin. En annan gång på ett möte i Göteborg. Då var det flera som kom fram. Och när jag la händerna på kvinnans huvud och backade och tittade lite grann. Fast jag stänger ögonen då när jag gör det. Då fick jag se hennes lever och den var gul. Och då frågade jag, det är så konstigt, jag ser din lever och den är gul. Ja, men jag har gulsot, sa hon då. Och så började jag be och så förflyttades det där gula och det blev som en lever som man tänker ligga i skärken, den där lite lila färg. Och när det var klart då slutade jag be. Och så bad jag för nästa person. Och så sa han, jag har ont i min vänstra fot. Jag har varit hos doktorn men de hittar inget fel. Ja, men jag ser felet, sa jag. Jag stängde ögonen och tittade på hans fot. Och då sa jag att det är någon av de här benen som går till tårna som hoppat ur och ligger lite snett. Ska jag be för det, frågade jag. Ja, så du ben i Jesu namn hoppar rätt. Och det small till så det hördes. Oj, du är ont. Men och nu känns det bra, sa han. Då hade benet förflyttat sig. Gud gör jättemycket grejer. Sen gick jag till nästa kvinna. Och då frågade jag. Och jag hörde ingenting, såg ingenting. Och frågade, varför kommer du fram? Är det något speciellt? Om det är sant, det jag har hört och se här. Då vill jag bli kristen. För jag är inte kristen, sa han. Jag vill bli frälst. Så Gud, han är lite rolig på olika sätt. Ja, till exempel så kan ju du själv be för dig själv också. Jag kanske berättat det här för några för jag har ju tagit det på lärjungaskolan. Men om du får huvudvärk helt plötsligt som du inte brukar ha. Det är inte säkert på att det är huvudvärk. Det kan vara att någon talar illa om dig.
För så fungerar det också, att någon talar illa om dig, då blir det som ett tryck på huvudet. Då gör du bara så här: Jesu namn, jag bryter den här förbannelsen. Jag välsignar den som har kastat förbannelsen på mig. Och då inom bara någon minut så försvinner den där huvudvärken. Ibland så kan det vara så att Gud måste vara väldigt drastisk för att få människor frälsta. Men det här att umgås med Gud är ju en av nycklarna. Väldigt vad klockan går fort idag. Jag ska berätta, min pappa, eller min bror som jag tyckte väldigt mycket om. Han var lite intresserad av det här med kristendom. Men hans fru, när vi kom och ville berätta om det, så sa han nej. Du vet, jag vill inte höra någonting sånt där. Jag vill inte höra. Så gjorde hon så här med händerna. Och en dag så ringde hon och sa, du måste prata med min fru, för hon bara gråter. Ja, varför då? Jo, det är skogsbrand och vi bor ju mitt i skogen och de kan inte komma på andra sidan och ta det bakifrån och släcka. Och det är 22 sekundmeters vind och solen lyser och det står två brandkårer på gården. Och de säger att vi får plocka ihop det som är värdefullt. Det är inte säkert att de kan rädda husen. Du får prata med henne. Och då sa hon, ja, vad ska vi göra? Sa hon, vad ska vi göra? Jag ska be till Gud, sa jag. Hjälper det, sa hon. Tror du att jag har en Gud som inte fungerar, sa jag. Jag sa, finns det moln på himlen? Nej, det är inga moln. Jo, ett litet moln, det kommer snart. Och när det lilla molnet ställer sig för solen, då slutar det blåsa. Och då kommer brandmännen och ropar och säger, nu är vindstilla, nu kan vi gå direkt emot elden. Och en och en halv timme senare så ringde hon och sa, Dietrich, det var precis som du sa. Efter en stund kom ett litet moln, satte sig för solen och sen slutade blåsa. Och brandmännen ropade, nu kan vi gå mot elden och släcka. Och så släckte de det. Nästa gång du kommer vill jag höra talas om den där Jesus. Och min bror var till frälst och hon tror jag också har tagit emot Jesus. För att både hon och hennes dotter vill absolut att vi ska be så fort det är någonting och så här. Så att var frimodig i din tro. Du ska alltid vara över. Du ska inte ligga under. Till exempel var det en kvinna som också förändrade att jag var mera positiv att be för sjuka. Vi var i Korskyrkan och det var Hans och Eja där och så var det en familj från Kungälv. Lotta och Henry, jag får berätta det här. Då berättade Hans om kvinnan som satt mitt emot mig som heter Lotta. Hon har varit med om två bilolyckor. Hon har så ont i huvudet, hon kan inte vara ute, hon måste ha solglasögon, tål inte solen. Och om hon böjer sig ner så får hon sån huvudvärk så då måste hon lägga sig. Hon kanske kan vara uppe 4 timmar. Hon har varit i Amerika och blivit opererad men det har inte blivit bra. Ja, det var ju intressant att höra det. Och då säger jag till Sara, Sara ska vi åka hem nu? Och då säger Hans, ska du inte be för henne? Ja, kan vi göra. Och så gick hon då runt bordet och jag gjorde, och när jag var ungefär 3-4 meter så bara skakade till i kroppen. Tänkte jag, vad var det? Gick jag fram och tog henne om halsen. Då fick jag ju se hennes kote. De skulle ligga rakt ovanför varandra så här. Men en låg så, en så och så var den vitt. Det där vita ska inte vara där. Så tog jag den, la den. Då började den dansa. Nej, du ska ligga still. Då tog jag den andra bred upp. Då började den dansa. Och då sa jag, nu stannar ni där i Jesu namn. Och så åkte jag hem. Efter en vecka så ringer han. Du, Dietrich, vet du vad som har hänt? Och jag tänkte, hjälp. Hon är förlamad. Jag hade ju rört hennes kote. Men det sa jag inte till honom. Utan vi har väntat en hel vecka för att se att det verkligen är sant. Hon har inte tagit en tablett. Hon är helad nu. Men hon måste ju träna upp sig efter att hon i 15-16 år inte har kunnat röra sig på grund av den här sjukdomen. Och då frågar hon sig, varför ska Gud vänta så länge som 15-16 år innan han griper in? Rätt tid, rätt ögonblick. Och frågan är, när är det rätt tid och rätt ögonblick för dig? Jag tänker be för de som känner att de är sjuka. Och de som vill ha överföring av nådegåvor. För jag vet att det fungerar också. För det har varit med om tidigare. Men bara det Gud säger att jag ska överföra. För att jag hör Gud, jag ser i anden. Och det är en gåva som Gud har gett mig.
Det här mötet är en tankeställare för dig som är här. Hängivenhet till Gud. Det finns villkor i Bibeln som måste uppfyllas. Till exempel Matteus 6:33 tror jag det är, där det står: sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så kommer allt det andra. Alltså, här är ett villkor. Sök Guds rike, be och så vidare. Något som Gud påminner mig också om. Ni kommer ihåg Erik Oskarsson. Han sa så här. Men han berättade väldigt mycket. Han berättade att han var i någon församling. Och så började han be. Och varenda söndag kom det någon och blev frälst. Och när det, en söndag kom det ingen. Sa han: men Gud, vad har vi gjort för fel? Och så bad vi ännu mer. Man bad. Och till slut så var nästan den församlingen full med människor på grund av bön. Så bönen är jätteviktig. Så har du inte chans att komma hit, så se till att be hemma om väckelse. Att Gud berör människornas hjärtan runt omkring här. Det finns massvis med människor överallt, även hos oss. Och vi försöker så gott det går, men det är tufft. Men Gud kan komma inifrån och ge dem en längtan. Om Gud kommer inifrån, så kan de inte säga att någon har tjatat på mig för att du ska komma på möten. Fortsätt att be. Var hängiven. Jag hade väl 10, 15, 20 stycken till sådana här under. Men klockan går ju så fort och man ska ju hålla tiden, påstås det. Så nu gör vi så här att den som känner att den vill komma fram, för om det är någon svaghet, någonting med din kropp eller någonting, din själ eller någonting, så kom fram. Och är det så att du vill ha smörjelse av något slag, något om nådegåvorna, för Bibeln säger ju faktiskt att på grund av handpåläggning så överförs nådegåvorna olika, så att de kunde göra massvis med saker. Timoteus till exempel, att uppliva de nådegåvorna som du fick med vår handpåläggning. Det räcker inte bara att någon har lagt på händerna, utan man måste börja använda det som har överförts också. Ja, Fader, nu får du verkligen ta över i Jesu namn. Amen.